God morgon, 10:08. Jag är färdig med min frukost. Kallt kaffe är i magen. Jag har varit nere om och kört igång en maskintvätt. Jag ska in om... ska vi se här. Detta är min säng med tvätt. Det ska tvättas. Det är tvättmaskinen 60 som snurrar där nere nu. Och nu ska vi se, vi kan ta den. Jag ska ta 30 och ska vi se här. Jag måste faktiskt tända, det är hemskt. Känner mig lite gammal faktiskt när jag inte ser. Alltså, det är ändå rätt ljus därifrån. Så, då var... Det är klart. Det är bara två par kalsonger där. Som jag inte ska tvätta. Det är 60 grader för på två kalsonger. Det är onödigt. Ska jag ta min vattenflaska med mig in. Strumporna som ligger här i Ikea-påsen. Den lilla, det är rent. Och strumporna där är heller inte lant. Och tvätta det alldeles för lite. Jag kör ju, jag har jättemånga strumpor. Så kör jag en. Jag kan inte säga full maskin med strumpor. Det är ju överdrivet. Det hade inte gått. Men en rejäl. Blandat med både korta och långa. Nu ska jag ta i tur med den här. Det ska dit där. Tror jag. Jag ska checka läget lite vad här är. Men denna ska med i alla fall. Den ska vi inte skänka. Den ska ner i en kartong av något slag. Mammas borg. Eller borg, det var jag till att ta i. Men lite så. Och sen ska jag ta ett tur med det här. Kanske idag. Kanske. För jag ska ta fram. Det är iPhone 6. Det har jag ingen nytta av. Det är jättefin. Sån, den slänger vi. Vad har vi soptunnan där? En söt penna. Här har jag pärlor. Här jag hittar pärlor överallt. Alltså överallt. Så ska vi se här. Den ska slängas. Där är en till som ska slängas. Nu lägger vi den här i sopsorteringen som är väldigt rörig, måste jag erkänna. Det är faktiskt sådana munskydd, men den förpackningen har inte varit stängd. Så jag vet inte hur det är nu med det. En vetekudde som jag inte använder för den är alldeles för tung. Egentligen mammas. Den kan vi lägga här för att jag ska ändå in i shortsen sen ju. Nu i veckan. Detta här är såna. Det är till proppskåpet. Lägger vi dem där så länge. Då har vi här en skokartong med kläder. Det ska med. Då kan vi, den är färdigpackad. Alltså det är en sån skokartong med minnen. Helt enkelt. Och sen lite så att jag ska gå igenom det igen. Kanske onödigt. Det ska tvättas. Tvättas. 60 grader kör jag redan nu. Så det bör jag kunna ha tagit den där. Sådana, vad heter det? Ja, jag kommer inte ihåg vad de heter. Vad är det heter nu? Jag använder inte det längre. Koftor. Det var långt inne i huvudet. Herregud. Koftor ju. Jag köpte ju en hel del i London. När jag var där för väldigt många år sedan. Det var långt innan jag började med YouTube. Så jag har inte någon film av det tyvärr.
Sen vet jag inte om vi hade kunnat filma heller, för vi flög inte. Vi tog... jag skulle vilja säga någon stoppbuss, men det var det inte, för vi var en paus. En paus med kaffe och kaka. Den ska vi behålla. Och en paus med... den vill jag också behålla. Alltså sån massa minnen och sånt. Med övernattning i Tyskland. Faktiskt. Oops. Den fick jag inte stå kvar där. Tvätten är klar i handsprit. För att vara ish duktig. Jag vet inte vad jag pratar om. Här är en sån. Den skulle jag kunna tvätta. Alltså ni märker ju. Om jag hade släppt er så hade jag inte. Hade gått mycket mycket fortare. Absolut. Men. Jag går. Det var som när vi tömde. Mammas soffa ute i balkongen. Det var inte så överdrivet mycket. Men jag tar hellre lite för lite. Och går många gånger istället. Det är bättre för min rygg. Det är bättre för min rumpa. Och detta var så skönt att göra nu. Bubbelplast la jag bland skänkes, men nej, det ska bara ligga där tills vidare. Så. Nu kan jag få sätta mig ner. Där är vatten, jag satt på tvn. Åh, nu ska jag bara vara. Nu ska jag bara vara. Och... tjusa ner sen. Jag har fixat med tvätten, så det är bara till att ta påsen och gå ner och tvätta. Annars gör jag det när det plingar. Jag har fixat med den torkställningen. Annars gör jag det när jag ska hänga upp. Alltså det, varför gör man inte saker till bara direkt? Yes, yes. Vad blev klockan? Måste jag... 25 över 8. Så ska det bli halv. Så jag har lite mer än en kvart på mig att spela lite spel. Jag ska trycka igång där också. Se om jag hittar någonting jag kan lyssna på bara under tiden jag spelar. Eller så fastnar jag på tvn. Kan jag så göra...